Ja, kära vänner. Mm, vad ska vi säga? schackmatt, Det är schackmatt, Det har det väl i och för sig varit länge, men nu är det faktiskt ganska klart att se för den som orkar ta sig tid, orkar ta sig tid och tänka efter. Det är fantastiskt. Det kan eh, gå till sig i Ukraina när som helst, säger underlivsporslinet. <laughs> han borde veta, han borde veta. Ja, nu blir det spetsigt värre vilken väg det tar. Det återstår kanske möjligen att se lite grann. Det finns lite olika alternativ i den meningen, det gör det ju. Men eh, vi får nog räkna med att det blir riktigt spännande det här alltså. Eller rättare sagt, eh, det kommer bli en glädjenstid tid som kommer. Var så säkra. Och eh, ja, vi ska väl beskriva lite närmare hur det här kommer att utveckla sig som vanligt. Och vad är bättre än att göra det på en fredag? min Sanja Vi skriver den eh, 11 februari 2022. Och som alltid i slutet på veckan, då är det dags för det legendariska fredagsmyset. Ja, jo, men det är lite trevligt det där faktiskt. Och eh, som vanligt, det största av tack. Det är ju lite mer nyansrikt så här. Intrikat, skulle man kunna säga på själva upptakten innan så säger vi kommer till det som vi alla har väntat på. Och det kan vara väldigt mycket information och väldigt många tycker ju att det här är jättekomplicerat. Men som sagt, det är som allting annat. Det är bara att träna helt enkelt. Det är vad det handlar om. Det handlar om att träna på att tänka i det här. Och ni ska som vanligt ha det allra, allra största av tack för det ni gör i det här, det är ju fantastiskt att se, det måste man säga. Och det är glädjande att se hur många människor som kommer till i det här, som faktiskt förstår att det är upplysning det handlar om. Det handlar om upplysning till ledning och vidare upplysning, så vi blir fler hela tiden. Det är så det här fungerar. Och... Eh, vi är ju uppe i någonstans en bra mängd människor som ni är i alla fall, ja, det är nog i det dolda är det nog en kritisk massa just nu. Alltså, det gäller bara att folk ska ta bladet från munnen, lite grann, engagera sig öppet ta ställning och att vi befinner oss i den punkten, det ser vi på den geopolitiska utveckling vi ser omkring oss. Men först, ni ska som vanligt ha det största och tack för gåvor på Swish och Patreon. Ni ska ha det största av tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Det är jätteviktigt alltså och ni ska ha det största och tack för att ni hakar på Telegramtjänsten och som vanligt ska alla de som bidrar med information i de här sammanhangen och skickar länkar och vidare då det är otroligt bra. Det är otroligt viktigt faktiskt. Jaha, vi börjar väl med lite bakvänt då. Hur var det egentligen med det här valet 2016 i USA? Vi tror vi börjar där lite grann. Det var ju så att Donald Trump, han vann ju det där valet. Ja, och det var ju valfusk. Och... Men det är ju inte säkert att han valfuskade så och i annan utsträckning än att man såg till att han Ja, Man så säga eh, ofuskade en del fuskade valsedlar så att det gick, så sagt, den gick i land den där processen. Mm. Och med det som utgångspunkt kan man väl säga att eh, det där måste man ju sätta stopp för. Faktiskt, om man tänker så att det var på det viset eller på så vis. Då kanske det är lättare att förstå varför man måste göra underlivsporslinet till resident i det här läget. Man hade ju alltså fuskat då för att Clinton skulle vinna. Men det fusket räckte alltså inte till av en eller annan anledning. Ja, och, och det kan man väl, som sagt, i, i, i ljuset av där vi befinner oss idag, så fanns det ju inte så mycket att välja på. Det hade ju varit meningslöst att bara liksom lalla på där. Det måste, man måste ju komma till rätta med det här, komma till rätta med systemen, den institutionaliserade korruptionen, rötan i träsket eller den djupa staten då, i det här. Och, och det låter sig inte göra så enkelt alltså, utan det blir ju naturligtvis så att hela presidentperioden i princip kommer kretsa kring en och samma målsättning och det är att bekämpa den djupa staten. Det gäller såväl inrikespolitiskt som utrikespolitiskt, den meningen. Några grejer hade man gjort klart redan innan. Man har gjort klart det här med IRS till exempel, Skattemyndigheten och Louis Lörner, Det var klart. Alltså det var ju en politisk murbräcka tidigare, det med Tea rörelsen och så vidare. Det känner ni ju till nu. Och ja, stackars Sarah Palin där. Men hon är nog införstådd med det här faktiskt. Så är det nog också. Hon gav sitt bidrag då här på det exakt korrekta sätt som krävdes för att skapa den opinion som skulle skapas, både i förhållande till henne själv som individ och till systemet i stort. Exponera just det här. Det var liksom, hon gick lite före där helt enkelt och vi var väl många som tyckte liksom att... Ah, ett fan alltså. Sådär. Och vi var ju mer inne på att vi fick ju ta det här själva på vårt... Ja, vis här. Men ja, sanning och säga, så var det ju inte... Alltså det är ju inte särskilt lätt att hantera den djupa staten, som är global ur ett inrikespolitiskt svenskt perspektiv. Alltså det, det... Det är nästan snudd på sven Duviskt alltså. Och ja, om inte omdömeslöst, så, så i alla fall är inte särskilt verklighetsanpassat. Så. Men vad skulle vi göra då? Vi kan inte bara lägga oss ner och dö. Så visst, Mm. Men sen kom det här då med det här valet 2016 och där gick då, så att säga, de som motverkar den djupa staten på offentlig offensiv i det här. Och Först ska jag också säga så här att det här med det militärindustriella komplexets framväxt, alltså Spioncentral Sverige heter den föreläsande. Den finns alltså nu med engelsk undertext. Och tack ni som har lagt ner stor energi på att göra det där. Och eh, den är nu värd att sprida. Det är tid för det nu, inte tidigare alltså. För då hade alla hängt upp sig på den där istället. Nu är utvecklingen i omvärlden på det viset att nu kommer de inte ha tid att bry sig om det där. De har nog att, så att säga, hantera de störtvågor som väljer in i båten för deras vidkommande. Så är det bara. Och Dessutom tar båten in vatten underifrån. Så nu är det som det är helt enkelt i den meningen. Och Då så ställer sig Gateway Pundit frågan så här, är det så att Hillary Clinton ställer upp igen och siktar på det här ja, valet 2024 till exempel? Är det så pass? Vi har väl skrivit en ingress då på det här och det låter så här då ungefär att det skulle väl i så fall innebära att då kommer det in ett jättestort stackel alltså. Ett jättestort stackel alltså. Ja, i spelet då. Kamala Harris kanske kan få chansen att misslyckas då med att komma in i HD på det viset. Och det här kanske låter lite kryptiskt men det är trots allt på så vis att det är tänkt en massa, massa, massa saker i det här. Och Durham har ju hur som helst då tillgång till Nancy Pelosi's dator och innehåller på i den då. Och hon har väl skickat små brev till sin man då, Paul, eller små mess helt enkelt. Och vem vet? Ja, då kanske man, man kanske hade då så att säga koll på det redan innan, men det är ju inte samma sak som man har någon vidare rättslig grund, för det hade ju sett, sett lite osnyggt ut möjligen då om Space Force hade avlyssnat och Nancy Pelosi. Det, det tror jag inte har gått land med rättsligt. Det hade blivit helt fel. Och, och men den där datorn är ju och den inlämnad på en polisstation och sådana här grejer. Det kan ju vara så alltså? och, och det talar man naturligtvis inte om då, för det här beläggs då med sekretess givetvis av Durham. så och vem vet, det kanske har varit lite insideraffärer där. Nej, så kanske har förmedlat någonting. Och det innebär ju i så fall att det är ju en, så att säga, en fråga om vilja när Durham ska så att säga, ställa henne till svars för det. Hon får avgå som talman för representanthuset. Det är ju lite speciellt, kan man tänka sig. Mm. Ja, nu har jag åtalat Donald Trump i riksrätt två gånger. Mm. Det här är nog bra att komma ihåg nu faktiskt. För de som är intresserade av slutet på allting jämt och inte orkar sätta sig. Det kan man komma ihåg faktiskt. Men det, det är bra att minnas det andra också naturligtvis. Ja, det är viktigt att göra det för man ska förstå hela bilden. Och ja, det är ju lite speciellt kanske, för hon har väl en del ändå med de här Whitewater och de här affärerna. Och, och det här med Nara-arkiven som har hjälpt Trump att flytta alltså. Det är väl aldrig så att han är ute efter ett prejudikat nu igen alltså, som gör att man kan begära ut eh, gamla grejer. De nekade ju de här handlingarna från Whitewater då. Och det blev en hel skock med döda människor. i i sviten efter det där. Det var ju också lite märkligt, var det inte det? Tycker jag i alla fall. Ja, ja, det är ett anslag i vad det här kommer att handla om idag, bland annat. Det kommer att handla om massor med saker naturligtvis. Jaha, <tryck> tre punkter efter Danmark hade man häromdagen i en artikel ifrån Sputnik som handlade om att, eh, ja, USA skulle gruppera reguljära förband på dansk mark. Och, och De skulle då kunna verka olika på olika platser i Danmark och så var det tre punkter efter. Och, och det, man ju får ju nästan intrycket av att det skulle kunna vara liksom så tänkt att eh, det här kanske, ja, delar av Sverige har i alla fall varit danskt för det beror ju på hur man räknar liksom. vad, vad är det rättmätiga här nu i grunden? Och, och så vidare. Mm. Ja, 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 det är ju svårt och, och Det är ju upp till då resandes ensak naturligtvis om man drar det militära kortet. Och det det ska vi säga först och sist. Vi har ju poängterat det att vi föredrar den juridiska vägen när det gäller presidentvalet, kopplat tillbaka till det i USA. Och, och det är mycket bättre. och Det här militära kortet, det finns alltså alltid kvar till sist i det där. Det ska man kanske komma ihåg nu helt enkelt. Köpenhamns försvarsuppgörelse med USA har beskrivits som liknande den som tidigare slöts med Norge. Och Det är som vi har sagt här, alltså det är ju lite märkligt det här med de här eh, penningmonarkierna här alltså. Monarkier överhuvudtaget är ju lite udda faktiskt. Bland annat skulle det tillåta USA att använda norska militärbaser efter behag och ta in egen utrustning utan att nödvändigtvis informera myndigheterna. Danmark har hittills bara betonat att man inte skulle tolerera kärnvapen på sin mark. Ja, Vad, vad ligger egentligen i farans riktning för det här? Vad kan det vara för något? Och norrmännen borde i alla fall ha klart för sig att eh, deras grundlag är lite si och så. Vi har ju det där med 1814 som vi har poängterat några gånger. Alltså. Det är ju lite udda här och ja, faktiskt. Det verkar... Jag hör något. Ah, det är historiens vingslag alltså. Det är de som låter nu alltså. Mm. Det är stormaktstiden. Det är Axel Oxenstierna de här. Tänka sig. en kunde anat. Ja, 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 med USA som regeringen i Köpenhamn tillkännagav enligt vilken amerikanska soldater och vapen får sättas in på dansk mark har utlöst de, liksom, att de styrande socialdemokraternas allierade har blivit lite trötta helt enkelt. Och, Medan regeringen kallar åtgärden för lämplig och nödvändig sköt två av de här stödpartierna snabbt skarpt mot den helt enkelt. De tycker att det där är väl kanske lite eljest att hålla på med. Va? Ja, Socialistiska Folkpartiets man hävde att avtalet kommer att spela NATO-allierade mot varandra och äventyra dansk suveränitet. Det är ju inte, verkar man en klipsk kille alltså, Man vet ju aldrig vad som kan bli av det här. Det kan ju bli lite hur som helst. Ja, tack men nej tack till amerikanska önskemål om trupper och material i Danmark. NATO-länderna spelas ut mot varandra och dansk suveränitet pressas. USA är våra allierade, men samarbetet bör hållas inom Nato, twittrade Carsten Hunger. då. Och ja, vad ska vi säga egentligen? Det är väl lite sådär, va? Det är lite sådär, det kan tänkas innebär en hel del saker, skulle man kunna säga. Och ingenting gynnar den djupa staten, det tog det var helt givet. Faktiskt. Och det blir väldigt många besvikna miner nu, tror jag, i det politiska, eller svenska politiska etablissemanget, ska jag också tillägga. Då. Det är fantastiskt. Det är stora grejer som händer nu, faktiskt. Och många säger, det händer ingenting. Ja, kära de människorna. Jo, det gör det. Det gör det. Och det Och här ska spelas på det sättet att det inte ska behöva vara liksom, ja, krig, elände och så vidare. Det gynnar ingen helt enkelt. Och i grunden ligger som vanligt det gamla vanliga. Det gamla vanliga. Och Vi kommer tillbaka till det här med ekonomin. Och det här. För det kommer vi liksom inte undan, eller rättare sagt, det kommer vi inte runt i den meningen. Äh. Det gör ju inte det, faktiskt. Mm. Jaha, och eh, vi, det här med NATO då och, och ställa NATO-medlemmar mot varandra, det är ju en lite konstig grej och det blir ju liksom inte bättre om vi nu ska ta den här uh, danska högen på uh, orden då i alla fall och, och, och det ska vi väl göra då i, i, i så mått och Det finns väl ingen anledning att misstro honom så där alltså. Och, men, men om man vidgar vyerna lite grann då i det här vidga perspektivet lite så där och tänker sig några steg framåt i sekvenserna där så kan man ju någonstans också ja, tänka sig att, att situationen då i Ukraina är oerhört viktig och, och så. Och vi har ju sagt det att den kommer ju ha någonting med oss att göra helt enkelt. Och det tror jag de flesta börjar hålla med om faktiskt. Det kan ju bli så. Men det kan ju också vara så att den vågen börjar att rulla från, ja den rullar åt ett annat håll. Sen så kommer den att studsa eller rulla tillbaka på oss då. Så det kan ju vara så också. Och vi är i alla fall helt säkra på att det här, kommer att lämna Recep du ganska fullkomligt oberörd. Alltså. Jag tror inte han kommer bry sig ett skit om det där. Och Stoltenberg, han går nämligen, han, en tillträdande då, riksbankschefen <går> I, i Norge, eller centralbankschefen ska vi säga. <går> Jag menar, Sjökvist slängde i väggen liksom. Här snackar vi optik alltså, riktig optik. Ja, stolt Stoltenberg säger så här alltså, att NATO planerar då att eh, sätta ut eh, militära reguljära förband alltså, och, eh, ja, på nya platser runt eh, Svarta havet. <laughs> och utan att prata med Turkiet då, eller nej, det kanske man, det är den största reguljära kraften i Europa i det sammanhanget. Man mm. kanske ska snacka med dem då. Och Recip Type Erdogan, han kommer naturligtvis tycka att det är en skitbra idé. Va? Och alla länder som vill ha, de kommer tycka att det är perfekt att få dit är Type Erdogans gäng då. va <laughs> De kommer tycka att det är en bra idé. Eller? Ja, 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 ja. Ja, <laughs> ja jag vet inte om det är någon sån här jättesuccé. Men det är naturligtvis upplagt för att det ska bli just så här. Just så här ska det bli. Allianserna har nyligen använt förevändningen av det påstådda ryska hotet mot Ukraina för att motivera en förstärkning av sin närvaro i Östeuropa. Moskva har avfärdat alla sådana här påstådda planer mot sin granne och har krävt att västblocket ska stoppa sin expansion österut. Den senaste tidens utplacering av ytterligare amerikanska trupper sänder ett mycket starkt budskap angående Washingtons engagemang för europeisk säkerhet och eh, Nato kan komma och ställa upp ytterligare stridsgrupper då i, i andra länder som gränsar till Svarta havet, har allianschefen Jens Stoltenberg sagt. då. Och det, ja... Vad ska vi säga? Det är som klart den snub, snubben håller på med politiska kulisser och det är klart man kan bli riksbankschef eller centralbankschef. Man är som klippt och skuren för ämnet. Liksom. Men frågan är om gynnar det egentligen den norska befolkningen? Jag är inte säker på det. Jag är däremot säker på att Recep Tayyip Erdogan kommer att ha synpunkter på det här med att gruppera ut folk hit och dit. Det tror jag nog. Ja. Och I det läget som är nu, så är jag inte säker på att han är så pigg på det. han... Men visst, han har mycket att ta av, så det skulle absolut... Men jag är säker på att de andra länderna runt Svarta havet kanske inte tycker att det är någon sån här kalasidé. Va? Kanske. Möjligen. <laughs> Möjligen är det så. Jaha. Och... Eh, vad ska vi säga? Här hemma har vi lite annat då att tänka på. Vi är kränkta som vanligt. Då. Ja, förutom att det, är ganska givna då att det handlar om det svenska rättssystemet och fokus på att som är ruttet samt vilket håll det ruttnar ifrån. Vad handlar det om utöver det? En lärare vägrade att säga hän, elevskap på 150 000. Ja, en elev på en skola i Mellansverige kränktes när en lärare vägrade använda pronomet hen om eleven som identifierar sig som icke-binär. Det anser Diskrimineringsombudsmannen som nu begär att eleven ska få 150 000 i kränkning. Nu är det ju fantastiskt, va? och för länge sedan när jag var i krogsvängen, då, så där, så ja, ja. Något decennium sen sådär, ett kanske. Ja. Så, ja, vad man ska säga, Det var ju också aktuellt med den här typen av frågor. Men, men det, det tog inte så lång tid, så fattar man ju då att det här är ju någon form av marknadsgyckel, det här är någon form av politik i det här. Och det var ett jävla hej och hå med det där. Och, ja, Jens Orback stod framför krogen och rapportfilmade och Robert Aschberg, han gjorde insiderprogram med mig och det var hej och hå med. Och, det var ett jävla väsen helt enkelt. Den dåvarande diskrimineringsombudsmannen hette heter Linna där och de var ju då, kom inte in. då kände narkotikahandlare kom i sällskapet och han blev naturligtvis snobbad och resten då, ja, tyckte det här var för jävligt. Då. Och, och då var han, vart han, vart de där otroligt kränkta då förstås. Då, och Det här med kränkt är ju en upplevelse, en upplevd känsla då hos individen i fråga. Och det syns synes vara lite svårt då om man då har en filmkamera med sig. Då har man ju uppenbarligen förväntat sig någonting i det sammanhanget. Ja, om man dessutom är liksom välbekant med vakterna, till exempel och har pysslat med sånt som man inte ska pyssla med, då är det ju som det är. helt enkelt ja Och Det var, började just med 150 000 då per ja, sån här kränkt. Då då. Jag hade väl 13 sådana där vill jag minnas. Och Ja, snyggt tal naturligtvis, numerologiskt och så. Men eh, ja... Efterhand så vi förde fram de här motiven då, och framförallt så var det ju så att det var ju väldigt konstigt då att man hade sig med då, de här människorna var ju studenter i många fall då, som kände sig kränkta. Och de höll sig alltså med advokater då, då. Så på studielånaren Så var det inte när jag gick på universitetet, man kunde göra det, men det kunde man här alltså. Och, men det var ju någon som betalade dem där, vem var det då, tror jag? Ja, så där liksom. Hej och oh. Det är inte ett dugg bättre nu. Det är helt värdelöst. Och, eh, ja... Det är första gången som man driver en sån här process. Och, och Vad ska det bli av allt det här, Jag tror? Ja, Det handlar om det svenska rättssystemet. Det handlar om att man håller på och använder det som en jävla politisk batong hela tiden. Och det har man gjort länge, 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 länge. Eller för att inte säga alltid. Det har aldrig varit något annat. Det är samma jävla ruttna lekstuga som börjar på, ja, ruttna på samma ställe där en fisk börjar ruttna. Sådär, så att ja. Jaha, det är många som skriver och tycker att det är bra det vi gör och det är roligt. Och ni är fantastiskt duktiga faktiskt, inte bara för den sakens skull. Och eh, den här lilla vändan i eh, Karlstad förleden tisdags va. Den går ju jättebra alltså. Och det är väl klart att grabbarna ska ha lite hjälp i de här sammanhangen. När de faktiskt engagerar sig i frågor som är värda namnet. Vilket man inte exakt kan säga om hela den här, ja vad ska man säga, kallar det för, alternativrörelserna. Mm, det kan man inte säga. Nej. Utan där är man nu i full fart med att enas om att enas. Va? Och när man har enats om att enas så är man eniga om det. Och sen får man väl titta sig om eller se sig om efter om det är någon fråga man kanske möjligen är intresserad av att hantera som kanske bättrar på den där enigheten eller hur man då har tänkt sig själva utvecklingsförloppet. Det är lite oklart där va? på många håll. Och, men det är ju lite komiskt i alla fall. Jaha. Det är mycket som är oklart om det kan man säga. Något mer som är oklart är någonting som Magdalena Andersson hävdar då att det är oklart om det är liksom ord mot ord då, gäller det här om någon har städat hemma sen eller inte. Eller den här donnan som inte fick vara här helt enkelt. Och ja, det är ju ord mot ord säger Magda då liksom, om hon har städat med eller inte, säger hon till det ändå. och ja hon har nu inte så roligt, kan alltså. Nej, det är nog lite trist det här. Stackars henne. Lite sådär, faktiskt. Ja, jaha, och det är naturligtvis korruption och korruption och korruption på korruptionen som det här handlar om. Och Sveriges biståndsminister har besökt Ukraina häpnadsväckande noga. Hon heter Matilda Ernkrans, som kommer från Socialdemokraterna naturligtvis. Hon har rest i Ukraina för att se hur det svenska stödet kan stärkas, Ukra stärka Ukrainas motståndskraft, skriver regeringen i ett pressmeddelande. Och där kommer hon bland annat få träffa vice premiärminister Irina Verenschok, Röda Korset och Världsbanken. De två senare är naturligtvis inga instanser i Sverige saknar inflytande i någon mening alltså. Utan det är nog som det är med det mesta annat och de här internationella strukturerna. Det har varit vad det varit hur länge som helst. Jag tycker det är lite fantastiskt att se faktiskt. Det får jag säga. Ja, vad är det som ska visas här egentligen? Kanske det är det. Kanske just det på det viset. Ja, underlivsporslinet har problem. Spelar en roll i Ukra Ukraina? Ja, hans son hade ju något med det att göra åtminstone. Och Nancys son hade också någonting med det att göra. På tal om Nancy som vi nämnde tidigare. Vi kommer tillbaka till Nancy igen alltså. Ja, det är lite mycket det här. Och John Kerry hade också det. Han där... Uh, Mr State Secretary Kennedy. Sa Stefan Löfven som var slarvig och dum i orden som vanligt. Och fattade ingenting. Och hur var det där egentligen? Vad cykla och vurpa? Han hade också, Carrie? <laughs> Inte ens det hjälpte. Ja, ja, så kan det ju gå ibland, alltså. Mm. Vi får väl ja, tänka oss att eh, i, när det blir så här också, kan man väl säga, att... Eh, ja... Många sådana här nyheter som kommer nu är ju alltså stämda, alltså tonläggsmässigt för, för att, så att säga, skapa en optik av överdrift. Då alltså. Man ska se att det här är uppenbart orimligt och ändå så existerar de. Och, och Det är ju lite bra att poängtera nu och även att notera att det är så. Faktiskt, för det är inte i någon liten utsträckning utan nu är det som så här, det är schackmakt i andra ändan. Så är det ju och, och det är inte mycket att be för. Jens Stoltenberg han vet att det där är kanske ingen bra grej att hålla på med. Och danskarna börjar nog inse att fan det, det är något mer och det är något större, det är något annat. Och då kan man väl lägga till då som jag gjorde på den här podden, på, eller Drottninggatan-podden då. Att eh, i Danmarks fall så finns det ju ett antal militärer som faktiskt har snappat upp då att det här är, liksom, ja vad man säger, gjorde de redan tidigt skede i sin egen gärning alltså så att säga. Och, och vi kan väl säga så här att den danska försvarsattagen i Washington under 9-11, var ju inte sådär superimponerad av det där med 9-11 alltså. Ja, han, han tyckte ju i egna klara, ord, klara ordalag där att, eh, ja, det där var väl en riktning utan dess like. Nä, men det var större än så. Alltså. Det var globalt, alltså. Det var det det handlade om. Alltihop. Det gällde att skapa incitamentet, momentumet för att kunna bedriva kriget mot terrorismen. För att hålla igång ekonomin, för att dölja det dysfunktionella valutafinansiella systemet. Det är ju så. Det är ju så. Ja, vi har eh, en analys. Tro inte på Riksbanken i SVT och eh, vad ska vi säga egentligen? Det är ju väldigt konstigt det där med, med, med nollräntan alltså. Det är ju konstigt. Mm. Vart tar pengarna vägen? Priserna går upp. På hus och aktier. Finansiell tillgångsprisinflation. Ja. Var ska de investera? Investerarna vill ha avkastning. Var ska de få avkastning någonstans? Ja. Det är som det är nu. Helt enkelt. Ska vi gissa på att obligationsmarknaden är lite instabil? Kanske, egentligen. När ja, analysen är att tro inte på Riksbanken och att man tror, då, eller försöker göra gällande, då, att det kan komma en höjning. Ja, kan det det? Vi har problem med den ackumulerade räntekostnaden. Det är den som är problemet med hela ekonomin nu. Bankerna gör historiskt höga vinster till historiskt låga räntenivåer, historiskt långa kredittider, amorteringsfria lån och så vidare. En eh, allt mer fallande kreditvärdighet. Mm. Vad kan det bli av det här, Tror Ja, vad kan det bli av det här? Ja? Jaha, de eh, sitter där de sitter i det här, alltså. Faktiskt. Och eh, ja, som sagt, eh, Pelosis laptop, ja. Ah. Det är ju som det är med den. Mm. Det här med Wohan-labbet är det också som det är med. Det här med gensaxen är det också som det är med. Det här med universiteten och Nobelprisen är det absolut som det är med. Det med finansieringen av Knut Wallenbergs stiftelse är det också vad det är faktiskt. Mm det är fantastiskt. Forskningen kan inte bedrivas utan vinstmaximeringsintressen. Enda anledningen till att någonting har uppfunnits överhuvudtaget någonsin någon gång är faktiskt att ja, enskild nyttomaximering främst. Mm. Men då kanske vi ska köra fria kriget allihopa på en gång då? En och en eller? Och förbjudet att bilda liga också. Och de som bildar liga, det vill säga och är många då, slår ihop sig för att göra sin nytta gällande. De fuskar och då, nej, visst, det går ju inte då, nej, nej. Just det, vi kanske ska ha polis och militär i alla fall då, då. så att det inte blir så där, kanske, möjligtvis. Jaha, på torsdagskvällen varnade USAs president Joe Biden för att saker snabbt kan gå överstyr i Ukraina och uppmanade återigen amerikanska medborgare att lämna ja, landet omedelbums alltså. Och ja, den är sprickfärdig som sagt, optikballongen och hur mycket luft går det i ballongen igen? Ja. ja, det går i så mycket till den spricker. Så mycket går det i. Sen är det ingen ballong längre. Och mera sällan blir en ballong av en ballong när den har spruckit. Mm. Så. Men hur som helst, USA utesluter inte då en rysk invasion under vinter-OS. Och det är naturligtvis USAs utrikesminister Antony Blinken som vi har pratat om rätt mycket nu. Han utesluter alltså inte en rysk invasion under OS här. Nej. Nej. Men, men några av de här grejerna som är i det här. Då ska man komma ihåg, vad sa, vad, vad sa Donald Trump till exempel i början? Jo, han sa så här, att han skulle återinföra överraskningsmomentet i de militära doktrinerna. menar han ingenting när han sa det här egentligen? Eller vad fan blev det av det där? Det här med att annonsera hela tiden medialt, det... Är... Jag vet inte. Kommer ni ihåg den fantastiska kriget, invasionen i Irak alltså? Det var sådana här stora presscenter upprättade redan innan. <laughs> ja. ja, ja, det var ju speciellt. Mm. Och, och som sagt det här med, ja, tänk om någon bara hade sagt liksom, när har Saddam Hussein och hans söner? Då kan ni skita i det där lilla företaget, då kan riva ert jävla presscenter som ni har byggt innan, liksom. Och det här norskan som reson Oj, vilken journalistprofil, liksom. Ja. Vad hette hon? Åsne? Ja, i princip, alltså. I princip, alltså. Mm. Ja, ja, man får se med tiden i alla fall. Så är det ju. Jaha. Och Blinkens förfäder är ju från Ukraina då. Och ja, det är ju lite speciellt kanske. Det är väl... Lite eljest möjligen, och kan det vara verkligen så här att det är... Ja... Riggat för att det ska synas liksom, på det viset. Hur många skådisar går det åt för att göra ett sånt där jigg? Det är ju rätt många, alltså. Det går inte bara med några stycken, det är helt omöjligt. Utan man måste liksom ha planterat folk sedan lång tid tillbaka i och odlat dem då. Det är ju det här som är lite av dilemmat, att folk inte riktigt förstår hur långsiktig planeringen underrättelsetjänst håller sig med. Det är ju liksom, ja, på universitet och, och, och såna här grejer. Det är ju klart att, ja, utlandsstudenter då söker naturligtvis forskartjänster och så vidare. Och, och, så, och så går de vidare i hierarkin då, liksom. Jag menar, det är ju inte en gubbe som åker, det är inte som att göra ett bankrån, liksom. Det här är ju en lång process över tid som länder använder. Sig. Men då är det ju också, ska man tänka på det att det här går ju ut på att upprätthålla den här kulissen liksom, och, och göra trovärdigt att det faktiskt är på riktigt. Och det innebär ju då att de här underrättelsetjänsterna kan inte veta allting och får inte veta allting heller. Det är någon annan som styr och bestämmer i det här. Ja, det är ju lite udda kan man ju kanske tycka, men, men det är lika förbannat så det är då. Och eh, ja, i förmågan att inte klara att försörja skuldsättningens kostnader i det globala valutafinansiella haveriet alltså. Det, ja, det är många nu som börjar förstå att det här, eh, ja, det är liksom eh, Jättekonstigt. Men det här med Joe Biden till exempel. Och crackpiporna. <laughs> Jag menar, har man inte retat upp den färgade delen av befolkningen tidigare så kan man ju säga att de må ju vara många som håller på med rökare och in och grejer och crackor. Och det, det, det är säkert så alltså. Mm. Men de som inte gör det är betydligt fler. Betydligt fler. Mm. Och att de blir slängda under samma buss då förtroendemässigt, det är nog inte alla som uppskattar det faktiskt. En del kan nog tänka surna till rätt betänkligt och är beredda att göra sin röst hörd just i det avseendet faktiskt. Och ja, den här 30 miljoners crackröknings verkar väl vara lite eljest nästan alltså, skulle man väl kunna säga. Ja, efter det här ryska hotet då som alla upplever då, och man kan väl säga så här, de här opinionsbilderna, hur kommer det sig då, om vi säger då rent hypotetiskt då att det här är ju liksom ett tankefoster som kommer någonstans ifrån, var kommer det ifrån? Det kommer från underrättelsetjänsterna. Ja, men om det kommer från underrättelsetjänsterna och det kommer en massa sådana här, vad ska vi kalla det för, det är ju säkra källor och sånt har vi fått lära oss. Anonyma säkra källor och så vidare. så kommer det något där då, att vapenaktierna faktiskt stigit kraftigt som en konsekvens av det här ryska hotet. Men vänta här nu. Och om det kommer från underrättelsetjänsterna och aktierna i ja, det militära komplexet i de här respektive bolagen då stiger. Det finns ingen risk då liksom att man från de här bolagens sida då, ja, dels har ju de ofta, kan man ju säga då, i alla fall i avlyssningssammanhang, har en del med underrättelsetjänsterna att göra. Det är inte så att de har gjort någon form av gemensam sak i det här, va? Alltså att det blir en självgenererande grej då, alltså underrättelsetjänsterna förstår ju det att om inte det finns ett yttre hot och de här grejerna, då finns det inga, behövs inga underrättelsetjänster i den, i akt och mening, eller i den omfattning som har varit hittills i alla fall. Så det blir ju lite som ett självspelande piano det där också. Och det är ju lite märkligt. Är det ska det verkligen vara så? Och, och för att hålla liv i de här kulisserna behövs då en hel jävla massa då opinionsbildningsmässig kosmetika. För att måla grisen till någonting annat. Och ja, vad består vår ekonomi av? Skulle man kunna ana att krig behövs för att hålla det här vid liv? Eller risken för krig då snarare. Ju mer de rustar, desto bättre är det. Och naturligtvis de här, ja, krigsmaterialindustrin då, eller den här krigsmaterielindustrin, den, ja, den vill ju sälja nya grejer och de gamla grejerna, måste ju liksom, ja, de måste ju på något vis då förnyas eller bytas ut och sånt där. Där kommer spionerna in. Mm. Men då kan man ju läcka det där till varandra då. Eller läcka det där till varandra. Det är som ett spel i spelet alltså. Och som någon närstående sa en gång. att eh, Om folk hade klart för sig hur svängdörrarna mellan försvarsindustrin och generalstabskåren ser ut så skulle inte de här problemen finnas överhuvudtaget. Tänka sig, tänka sig. Det är lite udda, får man ju säga. Jaha, och eh, ja, sedan årsskiftet då aktierna i bland annat New York, Frankfurt och för Stockholm haft en negativ trend, men det finns undantag. De senaste månaderna har det varit glada miner bland många av vapen och militärindustrins aktieägare efter bland annat Rysslands militära upptrappning runt Ukraina i december och att hotet om krig blivit allt mer påtagligt och aktiemarknaden har fått en vinnare. Vapenaktier? Ja, men som sagt, var kommer informationen ifrån? Om de redan jobbar i underrättelsetjänsten, alltså, Om de redan jobbar ihop? mer i militärindustriella komplexet, det vill säga i vårt fall Eriksson och Saab, till exempel. Mm. Ja, men det blir en partsinlager här på något sätt. Man kan, man kan väl ivrigt föreställa sig då att ja. Om det nu visar sig, om underrättelsetjänsterna skulle säga som det var och kanske säga så här då till exempel, hypotetiskt då naturligtvis, för så är det ju inte att säga, att Ryssland är inte intresserad av expansion överhuvudtaget i något som helst sammanhang. Det, det, det har aldrig varit så alltså, utan det här är något annat. Det har gått ut på att upprätthålla någon form av hotbild, därför det ska det finnas en motiv, eller en hotbild ska vara liksom motivskapande då, för den här, det här komplexes komplexets produkter. Så. Mm. Jag menar, det skulle ju ta en ände med förskräckelse. Då skulle ju, så att säga, samarbetet skulle helt plötsligt gå ut på, eller bli följande då, att då skulle ju då de här bolagen skulle ju börja ta licensavgifter av staten för de hus skulle få vara med på mötena, va? och så vidare, i det här. Mm. Det är ju lite lustigt här, är det inte det? Så vi måste hålla oss med lite militär forskning i alla fall. Annars blir det för jävla uppenbart hur det här fungerar egentligen. Så är det också. Det måste ju finnas någonting att skylla på. Så där, det här är fo FOA liksom i vårt... Ja, ja, det kan man ju tänka sig. Eller FOI då. då. Och, men de måste ju å andra sidan köpa reaktordelar och såna här grejer Och sin forskning i till exempel Grindsjön då och sådär. Mm. Så, så sitter de där, de är ju som kringrända i alla möjliga avseenden. Och, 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 ja. och så har det alltid varit. Jag har aldrig hört på något annat vis. Såklart inte. Ja. Och, och här sitter folk och tror det ena än det andra. Ja då, hej och hå. Som sagt, det, är, ja, det svänger fort i hockey, höll jag på att säga. Men, ja, Oskarshamn 3 tvingas stänga tidigare än planerat här nu. Och ja, Det kan ge högre elpriser, häpnadsväckande nog. Och varför det inte heter elprisinflation, det är ju lite märkligt. Eller? Men, men, men det är också en sån här grej som att, va, va, är, har det kommit in mer pengar på el? Eller på, hos konsumenterna som konkurrerar om varorna och i sin tur driver upp priser på elen? Är det det? Nej, men det har blivit energiprishöjningen. Ja, just det, precis. Någon har höjt priser på energi. Ja, någon har gjort det, ja. Varför? Är, är det kostnaden per producerad kilowattimme som har ökat dramatiskt, eller vad är det frågan om? Eller är det någonting annat? På så vis. Eller är det så att den inhemska produktionen utsätts av eller för konkurrens utifrån då på köparsidan alltså? För ekonomin går alltid dit efterfrågan går. Så det handlar hela tiden om att skapa efterfrågan då när den inte finns naturligt. Och det, är bara, det blir Resultatet av det här står vi i nu. Det här är bara konstgjorda marknader, alltihop. Och som sagt, vi vet ju inte ens, bortsett från den lilla detaljen, så vet vi inte ens vad priset är på någonting egentligen, eftersom betalningsmedlet i sig beh är behäftat med ett pris för sin blotta existens. Ja, men de, de, de bank, pengarna som kommer in i bankerna, de går till löner. Ja, mm. Det ena är nationalekonomi, det andra är bankpersonalens lön. Liksom. Är det riktigt säkert det här? Alltså? Ja, blir det mer tydligt för dig om jag säger att de håller på att rationalisera bort personalen? Eller räcker det inte med att du ser att de har tagit bort alla bankkontoren? Så lönekostnaden i förhållande till vinsten, den har nog de inte ökat jättemycket. Och har en gjort det, kan man säga så här, då är det de högst upp som har fått mer lön. <laughs> I så fall. Eller? Ja, det där är ju inte så där jättesvårt om man bara tänker efter lite och det är bra att ni gör det. En rätt cool grej, det är ju det här med Blackrock alltså. Är Blackrock i har en problem? Har de problem? Tänk vad som skulle hända om de hade, om de hade problem. Ja, de är ju faktiskt... Det är ju egentligen bolag det här då, då. Eller ett bolag där. Och det är ingen stat, alltså man kan inte jämföra ett bolags balanser med ett land. Liksom. Det, är, det är två olika nivå... Dimensioner, eller divisioner kanske. Ja. En kris i Blackrock då? Vad skulle hända? Det, det skulle ju inte... Alltså, Ja, det, det, det är ju som en, det är en statsskuld, statsskuldskris alltså då i så fall. Och eh, likviditetskris i Blackrock, det kommer ge ett nytt ansikte till det här too big to fail alltså. Det kommer bli staten som får gå in och täcka upp för det. Men, men hur går det med ägandet då? då? Av det där Blackrock? Ja, någon politiker måste ju komma på, eller någon politiker kommer bli tvingad att säga att han har kommit på i alla fall att vi, vi, vi kanske får förstatliga det där. Och de har ju fan köpt rätt mycket obligationer den här Blackrock-firman. alltså. Ja. Oh. Hur går det för Blackrock om priserna faller sådär? De finansiella tillgångspriserna. Mm. Hur går det då? Kanske någon har tänkt på det innan. Man vet ju inte. Men lite lurigt verkar det i alla fall att nyckeln då, eller vad vi säger så här istället, tryckventilen i systemet som är FED i New York då, eller Federal Reserve alltså. Ja. Där finns Blackrock som rådgivare för inköp av företagsobligationer just. Ja, okej. Okay. Mm -hmm. Och i Sverige, där världens äldsta centralbank bildades. Där finns också Blackrock. Men det är en ren jävla tillfällighet, alltså. Ingenting annat what so jävlar ever, alltså. Är det någon som tror på det? <laughs> Jag vet att det inte gör det i alla fall, så det är lugnt. Ja, det är väldigt mycket krisartat helt enkelt och det är bra faktiskt. Ja, alla nyheter, alla perspektiv ja. Vad ska vi säga? Det är... Lite sådär i våran lilla politiska ankdamm så är det ju lite speciellt. Alltså Socialdemokraterna öppnar för samarbete med Moderaterna efter val i krisläge alltså. Jaha, krisläge? Ja, att sitta i regering med Moderaterna är inte det alternativ som ligger närmast till hands. Men krislägen har partierna visat men i kristid, krislägen har partierna visat att det kan samarbeta, säger stats, statsministern då. Och... Eh, ja. ja. Vad ska vi säga? Ja, ja, ja. ja. Vi har visat under pandemin och nu i detta säkerhetspolitiska läge. Ja, vi socialdemokrater... Ja, man hör ju liksom. Alltså, per Albin, alltså. Min socialdemokrater <laughs> har ju också historiskt gjort upp med moderaterna om både försvarspolitik, migrationspolitik och annat, säger Andersson. Alltså när det blir skarpt läge så tycker de lika. och tycker de som vad som är bäst för ekonomin. Alltså. Mm. Och ekonomin består av... Det är de här företagen alltså, i grund och botten och den efterfrågan som finns på marknaden. Mm. Ekonomi, ekonomin går dit efterfrågan går, det är bara så. Vad mm. har man för mycket konstgjord efterfrågan till slut så, ja, det blir det ju lite som det blir alltså. Det, det kommer verkligheten ändå att ta tabbe på helt enkelt, det är bara så. Det här är inte kärnfysik på minsta sätt. Alltså Det är riktigt banalt, löjligt, trams och det är beklagligt att det har fått hålla på så länge som det har gjort och det borde ha tagit slut för länge sedan. Det har det inte gjort och det är ju lite tragiskt kanske, kan man tycka. Men nu är det en gång så att det är som det är och det får vi acceptera. Och vår historia är vad den är och eh, vi pratade lite i ett annat sammanhang om det här med vikingarna och vad som har hänt. Vi pratar om Estonia. Ja. Estonias tidigare liv. Estonias liv i samband med att muren föll, eller Varsova pakten föll. Vi pratade om varvet i Gdansk. Vi pratade om att... Ja... Hon var någonting innan också. Det hände saker på den här båten. Någon mm. de förövare där. Någon de mördare. Konstigt. Ja, han stal en guldring förresten. Det var en stor rackare också. Den hade inskriptioner rent då. Det förtäljer inte. Historien. Mm. Sagan om ringen rent utav. Kanske. På sitt sätt i alla fall. Jag har den amerikanska myndigheten National Archives, alltså NARA, och en eh, Records då, Administration, då, NARA, som förvaltar offentliga handlingar, har bett justitiedepartementet att utreda före presidenten Donald Trumps hantering av Vita huset-dokument. Och det är ju bra. Och att de driver på det här då. då Ja. Oh. Det här med anstiftan då till ja, uppviglingen mer eller mindre. Mm. Men alltså Ett prejudikat som säger att man lämnar ut det, det vore ju faktiskt mumma. Man ska vara försiktig med vad man önskar sig nu om man tillhör den djupa staten. Det är alldeles jävla säkert alltså. Det kommer. Det kommer garanterat ett eftermäle i det här. Och eh, ja, en del dokument som han tog med sig när han lämnade Vita huset var hemligstämplade, påstår man då. Och ja, vem vet? Men, men om man gör de här offentliga då i det här presidentarkivet? Mm. Det kanske är någonting att tänka på. Skulle det kunna vara så? Jaha, och ja. Det verkar vara på det viset att Macron, eller Macaronen ska vi säga så här, att han ryktas ha vägrat då ett PCR-test och han påstår att det ja, fanns en viss risk att de skulle sno hans eh, DNA. Liksom. Kan det vara så? Vilken heter i så fall? Ja, vad ska vi säga egentligen? Det, det är ju liksom... Ja. Hur är det här egentligen? Men liksom, säger han att de samlar in DNA? Det är det det han säger? Att de gör ett jättestort DNA-register. <laughs> Jaha. Ja, men du är det ju ett IQ-test, alltså. Ja, ja, ja. ja. Men det är ingen risk att de har det här registret i någonting annat whatsoever? Nej, det är inte det, naturligtvis. För det kan ju inte vara så att, eftersom det inte kan bevisa någonting det här testet, utan det är ju liksom en ren, ja, så att säga, en, ett opinionsbildningsstunt då. Det kan ju inte skilja förkylning från influensa och du kan inte känna, känna, eller mäta skillnaden på, eller mäta ut skillnaden på covid och någon annan jävla influensa. Jaha, jag menar, det ligger inte lite farans hos där är det jävla dna DNA alltså. <laughs> IQ-testet liksom, mega. Ja, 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 men det verkar ju lite förärligt. Men det är tur att inga svenskar har tagit det. Så. På tal om det här då, så det hade någonting med HIV att göra. Det här testet också, PCR-testet tror jag. Och nu i alla fall, så det är mycket som seglar upp om HIV. Då Då kan man ju ta en funderare på varför och önska alla andra lycka till i den frågan då. Och det gör vi i anledning då till att prins Harry, han testar sig för till hiv då för att skydda andra ja, i, på samma sätt som man gör med covid alltså. Som inte kan mäta om det är covid eller inte. Vad är det man säger här egentligen? Men, men hur... Hiv alltså? Men han säger det. För att skydda andra på samma sätt som man gör för att skydda dem från covid alltså. Så går han och testar sig. Men testet funkar ju inte. inte det ett problem i så fall? Eller, eller säger han så här att det här är eh, hiv, det är någon slags bluff? Åtminstone i den meningen. Det är någonting som inte är som det ska i vart fall. Och sa inte den här Karim är så här jag vet inte. Nu är vi lite inne på, lite inne på det här med, så att säga, på det. vi brukar inte hålla oss med de här aspekterna på det, men vi får ibland se nu att det, det är väl hyfsat, så att säga, ute på marknaden när det, finns, när det står så att Prins Harry testar sig för, efter, eller för hiv då då, för att skydda andra i samma situation. Och det är The Guardian är det som går ut med det där. Det får man nästan säga var, är husorgan. För Harry och gänget. Men och som sagt, det där... Ja, för Harry och gänget då. Mm. Vem som gör vad och av vilken anledning, det vet inte vi än riktigt. Och, och det är bäst för alla parter att inte alltför många vet det, helt enkelt. Det, tror någon det? Och, och, men man kan väl säga så här, att när, när Hillary Clinton börjar a, annonsera att hon ska hålla tal på Demokraternas konvent här om några vecka, så, där, så ja... Då kan det inte vara så där våldsamt mycket kvar, faktiskt. Vi måste befinna oss nära en rätt så stor brytpunkt nu, helt enkelt. Det är helt omöjligt att det är något annat än så. Jaha, och eh, det blir ju bara bättre då när kronviruset måhända tar sin tribut då i frågan om Betan då, alltså Elisabeth den andra. Och eh, det här kronviruset, corona, alltså Corona på spanska, eller Ja, ljuskrona. Solens krona liksom. Och det brittiska imperiet styre, Det var kronkolonier, ja precis ja. Ja. Och det var juvelen i kronan till och med häromdagen. Ja, om hon skulle gifta så skulle hon ha juvelen i kronan. Hon Camilla där ja. Ja, om Indien alltså. Det var Indien som var juvelen i kronan. Ja, ja, ja. Och sen var det väl så det här imperiet var det. Någonting med solen också, tror jag. Ja. Det var något som solen aldrig gick ner där, tror jag. Sådär. Mycket sånt där det svänger till om det där. Det är någon som har tänkt på det här, för det verkar ju nästan osannolikt att få till allt det här i kombination utan att ha tänkt på det. det är vilken tillfällighet, alltså. Det måste det ju vara. Ja. Det är ju snyggt, liksom, på något vis. Det är lite, säga, stilfull dramaturgi, skulle man kunna säga nästan. Mm. Mm. <laughs> Prov, nej. ja Det det var ju lite ja, Nivå på ju alltså. mm. Men i alla fall, eh, ja, prins Charles testade positivt för coronavirus och eh, ja, för andra gången efter att ha blivit smittad redan i mars 2007. Och Ja, vad ska vi säga? Och därför isolerar man då drottning Elisabeth nu och ställer henne under uppsikt. alltså Och det är ju lite udda får man nog säga. och Vi har väl nämnt vid något tillfälle att de här monarkierna, så alltså det gäller ju inte alltså bara de skandinaviska monarkierna då, utan det är ju liksom monarkier i stort i allmänhet alltså. så när det gäller då den brittiska kronan, då, eller brittiska kungahuset... Ja, Sachsen-Coburg-gåta, sedermera Windsor från 1917. Ja, då är det ju liksom väldigt känsligt det här med skatteparadisen och offshore banking-verksamheten. Mm. Det spelar en stor roll för penningtvätten på planeten, det är alldeles jävla säkert. Och det är ingen tillfällighet det här alltså. Inte det minsta. Nej. Och eh, jaha, det blir ju naturligtvis bara bättre. Facebook har bytt namn då på något vis där och lite oklart är det med materialrättsliga förhållandena i det här på något vis, alltså, teknologin är vad det är. Och Facebook, ja deras, deras ekonomi, aktien rasar betänkligt. Men, men det får man säga är rätt så obetydliga problem i förhållande till vad som har dykt upp nu då, idag. Så har det dykt upp att CIA har i hemlighet då samlat in massiva metadata. Ja, och registrerat av amerikanernas privata information. Alltså, det visar nyligen avklassificerade dokument. Och Det är ju lite speciellt. Och en senator då som anför det här då idag. Det är ju lite konstigt ändå. Men man kan ju inte säga att inte Facebook har medverkat i det här. Det tror jag inte. Det är svårt. Metadata, ja. Det var praktiskt att de döpte det där till Meta då. Så, så man inte ska ta fel på vilket företag det är och handlar om, alltså. Mm. Ja, det där verkar konstigt. Det verkar ju alldeles fantastiskt. Mm. Och Donald Trump, han det här Truth Social i slutet på mars månad. Ja, det finns ju lite olika aspekter på det där naturligtvis och vad kan eller vad som månde bliva här. Ja, någonting kommer hända, det är alldeles säkert i alla fall. Mm. Och vi står nog fast vid att vi tror att en del plattformar kommer att finnas kvar, andra inte. Så är det. Så är det alltså. Och det är ett antal senatorer som är lite upprörda för det här faktiskt. Och det kanske man förstå, kan förstå då. Och ja, det har sedan länge varit ett problem med det här med, med då att vilken information som den här underrättelsetjänstkollektivet egentligen samlar in då internt och var den här tar vägen någonstans och så vidare i de olika sammanhangen. Och det är ju klart att om underrättelsetjänstkollektivet behöver, pla behöver plattformar för det här och då får man ju tänka på att det var ju trots allt så. Vem var det som startade Facebook? och Det var, var ju inte Maj Mark Zuckerberg i alla fall, så var det ju. Det, det har nog de flesta förstått. Det kanske var metadatainsamling. Och om det framkommer då? Hur blir det med allt det här? Det är ju konstigt. Sen är naturligtvis så kan man bli avstängd ändå. Det vet jag bestämt att man kan bli. <laughs> Om man sitter och berättar så här som jag gör nu, här, idag till exempel eller någon annan jävla dag. Då, är det klart att då kan ju folk lacka till liksom. Mm. Det, det är ju så, de som tycker att vi ska gå i liksom en viss given ordning där och ta viss hänsyn till omvärlden och såna här grejer. Så det blir väl naturligtvis att Youtube hör av sig efter den här översättningshistorien. Nej, men det får de fan ge sig nu. Alltså, det, nu måste fan resten, de får haka på nu helt enkelt. där. Ja, Som sagt, så ska de sitta och läsa in sig på allting om Ivar Kryger och såna här grejer och historien bakom. Och då kommer vi ju aldrig någonstans med det här. Det kommer ju ta skitlång tid. Alltså. Det får de ta oss sen helt enkelt. Nu får vi köra på lite tycker vi i alla fall. Då. Men, ja, vi får väl se. Och å andra sidan kan man ju säga så här att det är ju inte överdrivet med folk i det här landet. Eller med människor som faktiskt ägnar sig åt samma sak som vi gör. Det är ju inte det. Det är nog räknat inga andra. Så det är ju ja, det är mördande konkurrens och vad ledande är det är alltså. Det är ingen alls alltså. Det är ju klart. Ja, eller som Nej, vi ska inte ta om Bertil Ternert där. Alltså det... Ja, ja. <laughs> ja. Det är ju lite speciellt och, och en grej som är speciell nu det är ju det här med då situationen i USA som börjar bli liksom lite sådär halvt om halvt dråplig faktiskt. Och Nancy hon sitter ju där hon sitter och hans bort tappa dator eller inte snod dator då och, och så. Och ja, precis som det här med, med valet då, 2016 så var ju det en, en, en... Man kapade en kapning helt enkelt då. Och, men förmodligen är det så att, eller inte alls förmodligen, för det är så här att de har ju alltid fuskat på det här viset. Men då snodde man en del av det här fusket. Eller rättare sagt, man såg till att ta bort fusket. Och då vann ju Donald Trump såklart. ja och, ja, och på den vägen liksom är det. Och nu drog man ju på det mesta fusk man någonsin kunde och därför fick då underlivsporslinet 81 miljoner röster. Det vill säga det mesta som någon amerikansk president någonsin har fått. Det är ju fantastiskt. Och det, det med avseende på den popularitet som man har idag. Måste ju faktiskt få en och annan att reagera i det här. Men det är inte så. Det är inte så många som gör det. det är inte det är konstigt? Lite konstigt i alla Ja, ni hajar ju själva. Ja. Och om det går så illa att partiledaren för det republikanska partiet blir representant talman och valfusk i valet 2020 kan verifieras. Alltså han sa i alla fall att han skulle komma tillbaka i en eller annan roll, Donald Trump alltså. Och, och ja och så vidare och möjligen har han sagt att han ska 2024 också. Men, men och, och, och vi har ju sagt att han kommer tillbaka innan och hur, det handlar ju lite grann om hur går det där till då. då. Om valet 2020 desertifieras så är det i alla fall inte underlivsporslinet ens resident längre och Kamala Harris åker ju på hans biljett då och frågar frågan om hon och man plockar ur henne innan då för att försöka få in henne i Högsta domstolen, vad man nu gör i den meningen, men det kommer hon de ju aldrig in i alla fall, så det spelar ju egentligen ingen roll. Va? Men, men man kanske vill ha lite mer tydlig optik i det här, det vill säga man är inte lika bunden längre, man har en större handelsfrihet nu när det har gått så här långt. Det är många saker som har gått som det ska helt enkelt, enligt planeringen. Man planerar ju alltid med omfall, va? och nu har vi, så att säga, vad är då farligast på kort och lång sikt liksom. Och så får man ha ett antal omfall i det där. Om de gör så här, om de gör så här, om de gör så här. Och det här är ju datorer som håller på med sånt här. Det som man höll på med annars för länge sedan då i militära sammanhang då när man läste ja, ja, taktik och strategi och såna här grejer. Ja, och eh, det kan man väl säga så här att om åker ut och, han, och, och Harris åker ju också då naturligtvis på hans biljett då, eller om vem det nu blir då eller om de hinner köra dubbelrockad kanske. Men det spelar egentligen ingen roll va? för det är själva underlaget som gills då i alla fall. Och då väntar ju riksrätt då för de här båda lökiga typerna då i alla fall hur som helst. Och, och då blir en talman i representanthuset som heter då, ja vad heter han då egentligen? Om, om det är då partiledaren för det republikanska partiet. Men Det blir ju för jävla roligt alltså. Det blir ju komik på hög nivå. Och Nancy har ju 2-0 på Trump. Ja. Ja, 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 ja. Men det var mer skuggboxning skulle man kunna säga. Nu blir det nog mera effekt i målet. Ja. Och den här kommande effekten i målet den visar sig bland annat genom då att Barack Obama, eller Hussein då, redan har börjat tala internt då. Om rebranding av Demokraterna som varumärke. Mm, det är ju skönt. Och det behöver ju inte ens betyda att Obama är bra, alltså. Han kan ju lika bra vara tvingad i det där. Det vet vi ju inte. för Man säger ju också att ett annat namn när det gäller då det här med vicepresidentskapet. Det är ju alltså Michelle Obama. Eller Michael Obama då som amerikanerna tycker så mycket om att säga. Men det kan vi ju i Sverige eftersom vi är mer HBQT-inriktade. då, Titta bara på mustchefen och, och ÖB och sådär. Ja. Mm. Ja, jag vet inte. Jaha, och vi har tagit upp det här då. och Den ja, så att säga, 16 september förra året så var Nancy Pelosi ute och for i just det här ämnet då, USAs förre president. Ja, det är så här, 16 september-Reuters ska vi säga så här, denna berättelse 16 september korrigerar andra stycket och visar att Pelosi talat vid ett separat evenemang vid Cambridge University. Alltså. Och USAs förpresident president Donald Trump kan kanske ställa upp i valet 20, till Vita huset 2024, men om han gör det kommer han ta sin plats i amerikanska historien med, som en dubbel förlorare. Det här säger hon alltså förra året, i höstas alltså. Och och, ja, förutspådde då representanthusets talman Nancy Pelosi, hon som han alltså, sa, ja vi kommer till det här också, när den demokratiska ledaren besökte England för ett möte med parlamentariska ledare från G7-länderna ombads den demokratiska ledaren att, i, under ett separat Cambridge University Forum att reflektera över de två riksrättsförfaranden som inleddes mot Trump i slutet av 2019 i januari 2021. Efter att tagit tillfället i akt att göra en politisk poäng mot mannen som fortsätter att vara den mäktigaste kraften i det republikanska partiet, alltså det är partiledaren där alltså, proklamerar Pelosi att jag pratar aldrig om honom. Eh, sen skriver Reuters, hon fortsätter dock att prata om Trump, dock inte vid namn. Ja, jag refererar till honom då och då, sa Nancy då och och vad heter han och såna här grejer, säger och och tillade snabbt att om man vill kandidera igen så kommer han att bli den första president som åtalas två gånger och be besegrades två gånger. Hennes uttalande möttes av högljudda applåder från den till stor del brittiska publiken. Ja, det tror någon det är, alltså, det här är inte bra Det här med solen är inte bra alltså. Ja, där det aldrig gick ner. Nu verkar det bli lite, vad ska man säga, begränsningar i, i samväldesmakten helt enkelt. och En del pratar ju liksom rent utav om att det, ja, ja, Australien, Nya och Kanada verkar ju inte alltid roade av det här överhuvudtaget med brittiska kronan. Kanske Boris Johnson känner till det? Kanske han spelar den rollen han spelar med ett uppsåt? Vad sa Donald Trump? Boris spelar, eller vet, hur man spelar för att vinna. Kan det vara så, alltså? Det kan ju vara så, helt enkelt. Men, men det var kanske inte så lätt att se från början för alla. Men man får ta det i delar. Och akta sig för att få gå för fort, då blir man avstängd. Tro mig. Jag får inte sända live på minst tre månader i alla fall. Det är helt säkert. Va? Det har jag haft en sån här löpande för. Mm. Det är alltid tre månader kvar på dem. Fantastiskt, fantastiskt. Jaha, och eh, under Trumps fyra år i Vita huset så trasslar Pelosi med presidenten över immigrationspolitik, infrastrukturinvesteringar, pandemisvaret och en lång rad andra inhemska och utländska frågor. Hon fick ett rykte om sig att vara ivrig att få bukt med den här elakartade typen då alltså och eh, Ja, och blev en av de största törnen i ögonen på honom helt enkelt, enligt ja, engelska medier i alla, fall, men i alla fall, när hon inledde, inte en, utan två riksrättsförfaranden mot honom. Det är ju lite speciellt om man ska, ja, Trist det här, Alltså, Det blev en tredje gången då, då Fast då blir det kanske inte då Donald Trump som står inför riksrätten. just det där Och Nancy har ju liksom... Det finns ju lite olika aspekter på det här. alltså ja. Faktiskt. Och det blir, ser inte bra ut det där med Ukraina. alltså Det gör ju inte det. Och inte med Pols aktieaffärer heller. Och insideraffärer. Nej, det gör det inte. Nej. Det är lite tokigt det här helt enkelt. Det måste man nog säga. Den republikans kon, kontrollerade senaten frikände Trump båda gångerna. Alltså. Den tidigare presidenten spelar redan en roll i mellanårsvalet 2022 till kongress genom att rekrytera utmanare till republikanska lagstiftare som har trasslat ihop det då, med, med djupa staten och sånt här. Och, eh, ja. Och Trump har släppt många antydningar om att han kan söka presidentskapet eller presidentposten en tredje gång 2024. Och, och som sagt, han kommer tillbaka i en eller annan form, vilket i sig då eh, indikerar då att det inte nödvändigtvis, hans, så att hans kommer tillbaka innebär att han behöver väljas på det sättet. Så. Och Så var det ju så tursamt att man, man kommer på att man ska nominera honom för, för rollen som talman. Ja, har de inte fattat för vad som är görning så kan man säga så här, då, då kommer det bli tjurigt. Det, det, det måste ju bli lite kul att se Wolfgang och, och Persson Pettersson där och, och Anders Lindberg och det här gänget alltså. Ja, ojsan skojsan kanske också, jag vet inte. Ja, i alla fall. Det är ju lite sådär. Jag säger till mina republikanska vänner, säger Nancy, alltså Rhinos. Och, och jag har några, säger hon också. Ja, det var ju tacksamt. Ja, ta tillbaka ditt parti, sa Pelosi. Ni har blivit kapade av en sekt som bara inte är bra för vårt land. Sekt? Vad hemskt Och bli kallad för sekt. Ja. Nej men vad konstigt. Vad var det han sa här? Agård. Det var ju ett årsjubileum här nu. De här som hade varit med i det, någon, någon, någon mystisk sekt. Ja. Tänk så det går igen allting. Det är det inte komiskt? Det är speciellt i alla fall, det måste man ju säga. Och jag tycker att det är för jävla roligt. Att alla ni är med på det här. Det tycker jag är skojigt. Otroligt roligt tycker jag det är. mycket. Och jag är jätteglad för de här unga grabbarna i Karlstad. Och, och så vidare. Jag tycker det är... Och visst, ja, jag skulle vilja säga det först som sist. Och så. Det är klart, det blir ju lite flamsigt, det måste man ju säga. Men det är Connors fel alltså. Jag började iskallt lugnt där alltså. Så. Och han började skrika om att jag håller på och hetsar upp dem och lurar dem och, och gör rusningar. Det gjorde jag inte alls. Det var inte alls meningen. Faktiskt, jag hade aldrig tänkt på när jag sa det där med Weiron i åttan. Ja, ja, som sagt, Joe Biden, det kan gå snabbt styr i Ukraina, ja. Och saker kan snabbt gå styr där och uppmanar amerikanska medborgare att lämna landet. Ja, man vet ju inte liksom sådär, vad, liksom. Mm. Ja, Ja. det är ju... Ja, det är klart att det är bra med vapenindustrin liksom då, i det här också. Visst, det blir ju tydligt, eller hur? Danske Banks... Eh... Björn Enarsson tycker att, jag tror det är man som investerar blir påminna om att det finns ett stort behov av den här typen av produkter när vi har en kris tätt inpå oss, säger han då. Vad tänker du kan vara alltså? Och tänk att det finns inte ett utrikesdepartement som klarar sig utan en underrättstjänst och inte en underrättstjänst som klarar sig utan en telekominfrastruktur. Nej, det är ju lite sådär va, faktiskt. Ja, det är ju jättefestligt och eh, som sagt den här spioncentralen Sverige alltså, den finns numera översatt och ni får gärna dela den, Det går ju naturligtvis att dela ändå, i, även i svenska sammanhang, för det är inte så att Ja, alla människor på planeten, alla människor i Sverige har sett den där. Var det finns ett väl tilltaget utrymme fortfarande för att folk ska faktiskt ta till sig det här. Och de i sin tur kanske kan dela det till några engelsktalande vänner i det där. Men vi faktiskt förväntar oss att den där tar lite fart där nu, för det är just den tiden, den kommer faktiskt exakt i tiden som av en slump. Och, och tur är ju som sagt när omständigheter kommer till förberedelse. Det är ju ganska viktigt att komma ihåg då. Jaha, och eh, ja, Putins nästa steg alltså. Mm. För tre månader sedan kom de första rapporterna om ryska trupper längs Ukrainas gräns. Det ledde till ett spänt läge som pågår sedan dess. Hot och propaganda har vevats fram och tillbaka. I det här avsnittet av Aftonbladet Daily fått en uppdatering om det senaste i Ryssland-Ukraina-konflikten. Flera världsledare har träffats senaste tiden och försökt kyla ner stämningen. Hur har de här mötena gått? Vad vet vi mer om vad Ryssland egentligen vill och kommer att göra. Varför verkar Ukrainas president så lugn som en filbunke? Alltså? Det är ju konstigt. Han har ju sagt uttryckligen alltså att det finns inget hot om någon rysk. Borde inte han liksom som ha den insikten? Han har ju faktiskt sagt till amerikanerna att tagga ner den där skiten. Alltså. Ja. Det är ju konstigt. Och Vladimir Putin säger också det. De två berörda parterna i sammanhanget har alltså en rätt så enad bild om vad det här handlar om. Det är några andra som har en massa idéer här alltså, är inte det konstigt? Är inte det konstigt? Ja, kan man ju tycka. Och det bör man kanske tycka. Och ja, det är som det är helt enkelt. Ja, vad ska vi säga? Det är mycket om det här med kärnkraften naturligtvis. Och som sagt, vi måste rusta upp vår kärnvapenarsenal. Till dess att människor förstår den verkliga innebörden av atomvapnet. Mm. Det kommer, det kommer, det kommer. Jaha, och Macronen, han gör ju som han ska. Det tror jag alla har förstått vid det här laget. Och eh, ja, det kalla krigets uppkomst och Lise Meitner och hennes roll. Sveriges roll, Ljungaverkens roll. Norsk Hydros roll eller superfos Superfosfatfabriken. Ja, Mm. Vapenfabriken i Gällöberget. Omlastningsstationerna. Mm. Ingen planering. Ingenting. På något ställe. Ja. Jaha. Och en fantastisk tidsmarkör kom på Gateway pandit i natt. Alltså, det var episkt verkligen det här när Carrie Lake blev intervjuad av en CNN-människa från Australien. Det måste man nästan eh, titta på. Alltså, Den finns på min tidslinje där, delad av Sofia. Och eh, ja... Helt otroligt alltså. Så långt har vi kommit nu. Så långt har vi kommit nu. Det är inte mycket eller många drag kvar på det här spelet. och Nu är det bara en fråga om hur snabbt som den breda massan ska... Nu kommer det bli en oerhörd acceleration på tillväxten av det medvetna medvetandet. Nu kommer många att släppa de gamla föreställningarna för de vill inte framstå som nians jävla idioter. Det är som sagt inte roligt att framstå som dummaste klassen. nu. Och har man redan tagit sina vax så kan man, kan man tycka att det är skitsamma, det är lika bra att köra in i kaklet. Va? Och ja, sådär. Men ja, vi får väl se, vi får väl hoppas att några tar sig lite samman i det här. Alltså. Ja, och eh, vad ska vi säga liksom, i, i de här frågorna? Stefan Löfven får ett FN-uppdrag. I Svenska Dagbladet då. Och det är ju lite sådär passande nog helt enkelt. Vad ska han göra då? Är inte det liksom lite typiskt egentligen? Va, vad säger det för någonting? Är det någonting som FN skulle bli, bli bättre av? Tycker svenska folket, den svenska befolkningen. Där, nu. Nu händer det grejer. Han kom från vapenindustrin Karnas. Eller Karn och Karn, men ja. Hen. Så där. Det där är lite udda. Det är speciellt. Det måste man säga faktiskt. Och ja, det är ju som det är. Och det här med inflationen, det är också vad det är. Och, och som sagt det här med inflationstalen. Alltså varför får man ändå den typen av retorik och argumentation från den sida som egentligen borde tala om som det är då? Jo, det är därför att det, det tar för lång tid alltså. Att hålla på med den ekonomiska utbildningsinsats som skulle krävas. Man får ta, man får ta vad man har som Cajsa var sa alltså. Ja, det är ju så. Det, det, det finns ingen ökad penningmängd i realekonomin som cirkulerar, som gör liksom att fler pengar konkurrerar om ett givet antal varor. Det är inte så alltså. Det här beror på prishöjningar och varför de höjer, det är en annan sak alltså. Det är bara så. Och, och De här bolagen, oljebolagen och såna här grejer som håller på, det är ju kartellbildning och så det är det skatter och så vidare i det här. Och om man jämför då till exempel med det här 1983 kanske, ja, oljan kostade 150 spänn, fatet alltså. Ja. Och diesel kostar väl 7-8 spänn då eller något sånt där. Ja. Och så tar vi nu då, då. 80-90 spänn för oljan kanske. Mm. Och 22 spänn för diesel. Mm. Och det menas då att det kommer ut en massa pengar då på, hos konsumenterna i fråga som konkurrerar, vilket gör då driver upp priset. <laughs> alltså kom igen nu. och Annars kan man ju titta på Keynes ekvation och det här. Alltså, den fungerar inte med negativ ränta överhuvudtaget. Den där modellen är ju, då är den upp och ner. Paj alltså. ja, och Om man tar det här i lika med CIGX och det här. Då, då kan man ju säga den här investeringsefterfrågan. Alltså avkastningen då här. Ja. Ja, Det blir ju aktier och, och, och fastigheter, alltså egendom. Fastighet, det blir det ju. Ja, och har vi sett någon, ser vi någon finansiell tillgångsprisinflation överhuvudtaget i det här? Mm. Men det här är inte någonting som, det som sker nu är inte riggat alltså Det är inte så att den djupa staten har försökt dölja en krasch och har skapat den här jävla pandemin med hjälp av de här fantastiska testerna och så vidare. Och, och pandemin i sig är ungefär som en vanlig jävla förkylning eller kanske en vanlig influensa eller lite mindre farlig kanske. Och resten är då liksom statistisk kosmetika. Och eftersom det här har gjorts möjligt så säger väl det någonting om vad Statistiska centralbyrån ägnas sig åt genom historien. Eller? Kala vägen 100, Garnisonen. Man behöver inte vara skitsmart för det. Alltså avståndet bort till Sveriges Radio. Alltså det är många som tror att det är längre än vad det är. Det kan jag garantera. Och jag garanterar att det finns tunnlar också, för säkerhets skull alltså. Ja, ja, det kan man ju hålla på att älta om, men det har vi gjort så många gånger så behöver vi inte göra faktiskt igen. Och eh, jaha, ja, ja, som man säger, de här, man gör nu då liksom Sveriges partiledare som docker och det blir verklighet i SVTs nya satirprogram Herr Talman. och ja... Det Är inte det konstigt? Det verkar liksom på något vis som man ska sänka respekten för Marionetteatern. Man är tvungen till att göra det, för det är ingenting man gör frivilligt. Det har ju varit en jävla, kolla en värdnadsfull hållning i förhållande till de här jävla soporna och byfånarna. Jag menar det var människor som alltså de, i gymnasiet, alltså de som blev politiker att, ja, Respekt är någonting man inte får, man får inte respekt. Det är någonting man förtjänar. Och när i helvete förtjänade en svensk politiker respekt? Exakt på vilken grund då? När har de ägnat sig åt ledning? Till upplysning och vidare ledning? När exakt? Vem? Det finns ju inte ens. Och alla vet ju det egentligen om man bara stannar upp och tänker efter. Denna, vem i det moderna svenska politiska etablissemanget har förändrat någons känslogrundande värderingar till någonting positivt för individen och samhället? Nej, det är ingen. Inte en enda. Noll. Ja, det är bara så, faktiskt. Och eh, jaha, det är ju lite grann så här att Många tycker en massa saker om olika saker och ja, man har hållit på länge här i det här landet. Om nu fluor är ett nervgift, vad, vad, känns flortanten som någonting bra då? Nu behöver det inte nödvändigtvis innebära att fluortanten egentligen begrep så mycket av vad hon höll på med. Men alltså, i historiens ljus i verkligheten... Oj, oj, oj. Ja, precis, alltså. Det är ju som det är. Visst, det är ju tragiskt och så, alltså, men... ja Det kokas långsamt när man kokar en groda då, för att den inte ska hoppa ur. Helt enkelt. och Det har man gjort här i det här landet. Man har gjort det till en konstform helt enkelt. och eh, jaha. Någon som heter Malin Siv Jag har skrivit i Expressen om att Magdalena Anders har dubbelfel om vindkraft till havs alltså. Och eh, Man vill satsa på den dyra havskraften. Och, och Ja, vad ska man säga? Vi måste ju ha den där och, och att försvaret säger nej. Jag vet inte om sådana här skribenter liksom förstår själva svårigheten i att försvara ett sånt objekt rent militärt. Att det där inte skulle vara någonting som diversionsförband ägnas åt att förstöra typ det första de gjorde. Det går ju liksom inte att minera så mycket sådär. Inte. Det passar ju inget bra alltså. Det går inte att hålla på att spränga miner i närheten av de här för att hålla fientliga liksom, saker borta. Det, det går inte så bra. Det är som att åka runt med magnetminer själv och sen försöka krocka någon annan och spränga dem samtidigt. Eller hur fan tänkte de här alltså? <laughs> Nej, men det är liksom inte KAs fasta som gäller där alltså. Alltså K fasta mineringar mineringar med slingor och zoner och hela skiten. Alltså. Nej, det går inte det heller alltså. Ja. Ah. <laughs> Ja, ja, ja. Men nu får man minera kanske ledningarna då, då eller? Och, och se om fienden ska lite spränga, då spränger man ledningarna. Så, så kan inte fienden... Eller vad säger man? Nu ska vi vara snälla. Ja, ja, ja. Och tror inte det kan smälla, ja. Mm. Ja, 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 ja. ja. Det är dags att lyssna på den för många kanske. Jag vet inte. Det har varit i ropet för det här om man så säger. Ja, vi har faktiskt reagerat lite på det här att i salu och, och vi har ju länge sett det som ett litet monument över de här olika missförhållanden och övergreppen som har funnits institutionaliserade i samhället. Det finns en massa saker om det här med Fryshuset och, och, och... Vidar Nord och de här. Mm. Det där är lite... Eljest, det får man nog fan säga alltså. Mm. Ja, och han där Millennium... ...gubben där, alltså han... ...han skrev ju, han handlar ju liksom lite grann om Söderhamnsområdet där omkring alltså. Draken, där och draktatueringar och sådär. Det har varit mycket kring det där alltså. Det är någonting konstigt. Det är det. Ja, ah, speciellt. Ja, det kanske är någonting att tänka på och ja, vi får väl se vad det blir av den där med tiden. Den skulle kunna användas till annat om man så säger i upplysningssammanhang faktiskt. Kanske något att enas kring. Vem vet? Jaha. Det är en vätgasboom på gång säger då Energimyndigheten. Men ja, vi får väl se vad som blir av det där alltså. Och jag har någonstans en idé om att eh, det här kommer att bli väldigt speciellt. En annan grej i det här, det är ju den här vrakdelen som försvann som låg bredvid Estonia. Det stora... Vad var det där för någonting egentligen det här som låg där alltså? Den vrakdelen. Vad var det för något egentligen? Oh. Kanske är det så där att det finns flera historier sammanvävda i en. Ungefär som att PKK-spåret var ett blindspår placerat av Säpo. Vilket då reser frågan hur det fan kommer det sig att man börjar plantera blindspår från Säpos sida? Varför gjorde man så där? Egentligen? Och jag tycker det var bra av då Sveriges Radio med den här podden de hade och sände. När man då tog upp då, nu heter han Josef i podden då som pratar då som Sonen till Ismet Selepidl. Det tycker var bra av honom. Eller Jussuf, Jag tycker det var bra av dig. ja, Men eh, ja, vi har tränat ihop, han och jag. Sådär, sådär. Mm. Och eh, ja, det är mycket nu som kommer upp faktiskt. Upp ur hålen på Estonia. Tänka alltså, sig. Det finns flera hål också. Och som sagt, Estonia, det var ju konstigt med historien där. Och det var, man kom ju ända bort i guldringar i, i diskussioner där, faktiskt. Speciellt, alltså. Och det här sker ju ändå samtidigt då som... Ja... Jag hade någon, var det någon sån här kanal som hade någon premiär för någon serie om det där med Sagan om ringen också. Jag vet inte hur det var. Jag såg det bara liksom susa förbi. Sådär. Lite speciellt kanske. Ja, som sagt, en eh, speciell pryl det här med Ångström där alltså. Oh. Han kan en del om Ivar Krieger, som om en jävla händelse. Det är konstigt. Mm. Ja, ja. Nu flotterar han ju med William Agrell i och för sig lite grann där en gång i tiden men det får vi nog anse ha gått ur tiden nu alltså. Och det behöver ju inte nödvändigtvis vara så att han trodde att Ivar Kryger, eller så men att Agrell var den han var. Han hade kanske inte riktigt koll på det där. Men det lär ju visa sig som sagt och det är ju speciellt det här med, med kärnkraften som är så farlig och så vidare. Och de här reaktorerna, de nya som faktiskt inte alls behöver vara så farliga, stora, kostsamma och så vidare. Som de här urmodiga som man har hållits med under väldigt lång tid av en anledning som är fullkomligt obegriplig. Eller inte alls så jävla obegriplig skulle man också kunna säga om man vill vara lite mera rakt på sak helt enkelt. Och ja, Kina då, de tänker nog sig att de ska så att säga reglera då, ja, säkerheten då för affärsverksamheter lite grann och det handlar om telekominfrastruktur, det handlar om servrar, det handlar om licenser, det handlar om kärnteknologi och hårdvara och eh, juridiska och tekniska experter förväntar sig att lagen kommer att få konsekvenser för nästan alla enheter som är engagerade i någon form av massdatainsamling. Samtidigt kommer det alltså fram att CIA har hållit på med det här. Mm. Hur är det där med Shanghai egentligen? Hongkong, de här övervakningssystemen som sitter där alltså. Och där, ja för, nu var det väl så att amerikanska skattemyndigheten sa att de frångår det här med biometrisk datainsamling och där, för det var ju inte så bra gällande personlig integritet och mänskliga rättigheter, så det var lite dåligt. Men samtidigt så kommer ju den svenska skattemyndigheten där med just förslaget att det ska vi ha, det ska vi ha. Folk får finnas i att bli lite mer övervakade. Ja. Men, men och, och, och CIA, de kan samla in där hur som helst utan telekominfrastruktur. Ja. Och de skapar ju faktiskt Facebook. mm och Facebook betalar licenser, det är alldeles säkert. Mm. Och Ericsson utgör ett nationellt säkerhetsintresse säger Mike Pompeo, den förre utrikesministern i USA, För detta CIA-chef. Han kanske vet något? Eller? Uh. Ja, det kan ju vara så. Jag, eller, man kan ju aldrig vara säker. Men det ser ut som att man skulle kunna veta något i de sammanhangen, faktiskt. Jaha. Frankrike och makaronerna öppnar upp för 14 nya kärnkraftverk alltså. Och ja, det är ju lite speciellt alltså. Det är kärnoptik skulle man kunna säga i det här. ja. Kärnkraften blir en bärande del i Frankrikes strategi för att bli fossilfritt år 2050 enligt Makaronen. Han vill förlänga livslängden på befintliga reaktorer i landet, som om det är säkerhetsmässigt görbart eller möjligt, brukar man väl skriva då. Det kan man ju tycka är lite det, speciellt alltså. Mm. Och som sagt, det här med reaktorn är för jävla konstigt alltså. Fan, vad märkligt. Ja. Faktiskt. Ja. Det är ju liksom... Ja. Konstigt helt enkelt. Vi har en massa grejer som kommer. Det börjar fler och fler förstå nu. Alltså det blir ju inte lättare att jobba sig i kapp här nu. Så alltså, försök också att... När ni pratar med vänner och bekanta i de här sammanhangen. Försök hålla det på en nivå som faktiskt... Ja, man får ta det dit man måste gå helt enkelt. Och det är ju inte till den punkten därför människor bestämmer sig, utan det är ju ett steg framför. Men det gäller att få att ta det där steget, locka dem över och ta det där steget och börja gå så att säga. Det är ju själva poängen i den meningen. Ja. Och eh, det har det här OS som faktiskt går fantastiskt bra för Sverige. Än så länge. Ja. Och möjligen så är det väl så att det kan vara så att det är en tröst också för befolkningen som är så förtjust i det där med idrotten. Så de får väl tänka på det istället när det blir lite barskare i andra ändar så att säga. Hur som helst, 15 åringen kan vara dopad. Hon är ryska alltså då i det här och vi har väl så att säga uttryckt hur vi ser lite grann på det där och det är fortsättningen på dramat om dopingens närvaro inom idrotten som kommer upp i ljuset av verkligheten i det här. Och minsann, om inte Alec Baldwin, han som spelar Donald Trump alltså på den här kvällen showen där. Och dessutom har man lyckas med konstigt att skjuta någon medarbetare där. Och det där är ju mycket, mycket speciellt alltså. Och vi gissar väl i alla fall då att det här med åldern, hon är 15 bast den här konståkerskan alltså. Dopingprocedurer, alltså själva formalian kring dopingtesterna alltså. Och aktiva substanser naturligtvis då, det är ju liksom kärnprylen då. Då är det ju också, ingår i det att man inte får ta saker som så att säga metaboliseras eller deriveras i kroppen och blir någonting annat som är så att säga förbjudet då. Det, man får inte ta liksom göra på det viset heller då sådär. Och eh, sen framför allt då kanske den institutionaliserade korruptionen då i de här sammanhangen. Det är ju lite sådär speciellt faktiskt. För det har ju förekommit nu alltså. Det är uppenbart och det har ju... Och då har de upprörd och så vidare. Mm. Och vi har ju skrikit ah, hur mycket som helst. Mm. Och eh, ja, det är ju eh, speciellt när Alec Baldwin tycker det här var... Och Hollywood börjar försvara den här lilla tjejen alltså. Mm. Vad är det här för någonting? Egentligen. En sak vet vi i alla fall. Att svenska folket är dömt att upptäcka ett välstånd och offra falska solidaritetens altare. Det vet vi. Det vet vi i alla fall. Så vet vi ju att det är. Ja, och eh, vad ska man säga? Det kan ju säga. Falska solidaritet. Är det någonting som kan översättas till skenhelighet? Kan det vara så? Eller är det helt fel? Så kan man inte säga. Eller vad är det? för den Vad är skenhelighet? Är inte det så? Falsk solidaritet. Men inte det skenhelighet. <laughs> ja, som sagt, vi får väl ta och köra några varv med det här och se om det kan bli som med möjligen kanske empatin i sammanhanget. Det kan ju vara bra kanske. Och som sagt, det här med danskarna, alltså. Det är ju lite trevligt alltså. Det är ju praktiskt nu. Det kommer att bli mycket speciellt. Det är alldeles, alldeles säkert. Och eh, ja, det är väldigt mycket det här. Det vet jag. Och det är fantastiskt att ni hänger med så bra som ni gör alltså. Det är helt otroligt faktiskt. Och eh, som sagt, det är ju tider för solnedgång ur några perspektiv. Så är det också. Och the land of the rising sun också, kanske någon säger och tänker då också. Ja, där med Japan är speciellt alltså. Det har inte varit riktigt som det har sett ut att vara, så är det ju. Och Där är det hårt hållet. Mm. Så är det. Det är alltid så på ett eller annat vis. Ja. Det är många som tycker att det här är liksom eh, jättemärkligt och det här med Aids verkar komma upp alltså. Den här Luck-Montagnier har dött verkar det som och, och det här planet, M17 där i Ukraina, det det innehålla en hel skock med aids-forskare. Och sa inte Anna Kinberg Batra någonting någon gång om det där med aids och smittskydd? Och... Jag vet inte. Kan det vara så? Ja, vem vet alltså? kanske visste redan då att jorden såg ut som den gjorde. Kan det vara så? Det kan ju vara det. Man vet ju inte så där kanske. Eller något. Kära vänner, det är i alla fall så att när Åsa-Nisse lämnar räntan oförändrad så är det ju en signal på att nu ska förtroendet för systemet fällas en gång för alla. Så är det ju. Nu är det schackmatt Och det gör att vi är tillbaka faktiskt precis där vi börjar med det här myset då. och ni ska ha det största precis som vanligt. Det är otroligt. Helt otroligt. Och eh, som sagt, nu räcker det ju med väldigt lite här, så blir det väldigt mycket effekter. Så ja, det är inte många drag kvar, helt enkelt. Det gäller att hänga med. Det gäller att förstå. Det gäller framförallt att våga omvärdera sina egna känslogrundande värderingar. Och med det, kära vänner, så önskar jag er en väldigt, väldigt trevlig helg och jag hoppas att vi hörs först på måndag. Äh, blir det så, så kör vi såklart, men eh, annars hörs vi på måndag. Okej, trevlig helg!